Hej och välkomna till chokladprovning med Anders, avsnitt 482. Idag så har vi choklad gjord i Umeå med bönor från Ecuador och lakrits från Ramlösa i Skåne. Ska vi se här. V-plantations, 65% med lakrits. Och här är det då stenmålar, kakaobönor, rörsocker, kakaosmör, lakritsfabriken Super Salty. Och så är det ingredienser för det här, rismjöl och lite sådär. Det här är, den här är vegan säkert tror jag. Ja. Glutenfri, sojafri, mjölkfri, vegan. Så. Det är ett prassligt papper. Så. Elektriskt där också. Eller. Dusty. Oj. Nej, kakaostolar. Mörkbrun, liten röd ton. Det stod inte bara för bönor, Ecuador, det kan vara Arriba, det kan vara någon annan kreollvariant eller någon forosterosvariant, jag vet inte. Är det lakrisen som är där i då? Det ser ut som att det är liksom lakris. Men det är något på baksidan också. Den är pulver. Ja, socker och lakrits. Ja, vi tar och bryter av en bit helt enkelt. Jag älskar saltlakrits. Och jag tycker att choklad är underbart. Så att det här kan ju vara en fantastisk kombo. Men väldigt ofta när man provar choklad och lakrits så är det så att det blir ingen bra kombo. Men det beror på. Det här kanske är bättre med lite... Ja, vi får se. Vi luktar på den här först. I min näsa så luktar det faktiskt lite lakritspulver. Eller lakritsrot ska jag säga, inte pulver. Lakritsrot. Liten pepprig, svartpepprig nyans också. Och så luktar lite socker. Och sen en röd, så här röda bär, kakao, röda bär, rött te. Det luktar inte sött, det luktar inte bäskt eller bittert. Det är en liten syra i det här. Vi får se om det är det när jag smakar. Vi sätter in den här och så kollar vi. Det är definitivt lakritspulver här alltså. Stod att det var det. Lakritspulver, ja. Kanubavax och havssalt. Okej, det var det där. Ovanligt söt ton i chokladen för att vara 65% kakao. Och sagt, det här är stenmald så den är inte så jättemjuk och slät chokladen utan den får en liten kornig, liten sandig textur. Det är inget fel. Absolut inte. Det kan vara jättetrevligt med textur i olika smaker. Det finns en liten syra. Det är lite röd nyansfrukt på det hela. Och så rött te. Och så kakaopulver. Det tror jag har. Lakritsbitarna är så. Jag tror de skulle vara mer uppdelade inuti kakaomassan. Nej, men det är en lakritsbit i varje ruta ungefär. Men lakritsfabriken Super Salty. Är verkligen den.
kanske får en annan konsistens och så när den ligger med i en gjutning av chokladkaka. För annars brukar den vara mjukare, mera salt lakris än vad det här känns som. Den här känns lite torr, lite... Men det här är bland de bästa liksom choklad-lakris-kombos som jag har ätit. Och jag har provat många. Här kommer jag äta upp hela den här chokladkakan under den här veckan. Det är ingen snack om den här saken. Jag ger den här 7 av 10. Riktigt bra. Jättetrevlig. Och så får det vara för idag. Och så ser vi om vi inte kan göra ett nytt avsnitt nästa måndag.